Då ska jag titta på poängsumman mer än 10. Så Då får jag göra lite markeringar igen. här. Poängsumman mer än 10 det är ju att poängsumman kan bli 11 eller 12. Och Då finns det ju tre stycken olika alternativ. Så Sannolikheten för mer än 10 blir då gynnsamma utfallet 3 delat med totala som är 36 och 3 genom 36 både 3 och 36 är tal som är delbara med 3. 3 delat med 3 det går en gång och 36 delat med 3 det går 12 gånger. Så sannolikheten att få mer än 10 det är en tolfte del.